Vi tror ju, jag och Jadden, att vårt snack inte då påverkade hur matcherna, alltså hur matcherna spelades senare. Ni tror inte det i alla fall. Nej, exakt. Då ska du känna dig välkommen till Stryket. En ny härlig här på intågande, och det är dags att spetsa öronen. Stryket är tillbaka, och för 10 000 gången i rad så är det en ny jackpot på Stryktipset. De skarpaste dragen skall ju snart fram i ljuset. Söderberg och Domeij är vassare än någonsin, och vi ska göra allt vi kan för att du ska ha en så välkrattad manege som det bara går när det är dags för dig att sätta ner sträcken på lördag eftermiddag. Fredrik är dagen till ära ledig. Semmeldagen är på intågande, så han är och förbereder. Söderberg, hur är det hos dig? Jo, det är bra. Alltså, det är semmeldagen. Mumlade han inte något om det? Ja, jag vet inte. Det är väl att han ligger under i den här tävlingen. Vi kör ju Europamästare nu i två Patreon-lag där, och hans lag går ju väldigt svagt, och då direkt så försvinner han bort. Fredrik är ledigt och så. Jag tyckte han var konstig. Ja, mycket konstigt sådär. Ledningsgruppen har bokat in mig på ett möte. Är han med i ledningsgruppen eller inte? Nej, det är helt stort. Han är bara med, men han bestämmer inget i ledningsgruppen, va? Nej, han inte ens får bestämma när mötena är liksom. Nej, om man inte leder Europamästaren så kan han ju inte vara med i ledningsgruppen. Nej, så borde det också vara. Bra givetvis. Det borde vara så. Ja, verkligen, ja, så borde det verkligen vara. Ja, är det lurig anledning till att Fredrik inte är här? Det kan vi väl slå fast i alla fall. Verkligen. Hur är det hos Striker då? Ja, nej, men du sa ju där vassare än någonsin. Jag tyckte vi var riktigt vassa i förra avsnittet, i alla fall i själva surret. Sen kanske inte utfallet blev lika bra på kupongen. Men nu får vi ju steppa upp här när vi bara är vi tre då. Så ja, det blir nice. Då får vi lägga in överväxeln. Verkligen. Ja, och Peter låter lite förkyld också, så han får väl... Lite förkyld på övergående, men framförallt så har jag liksom åkt på ett ryggskott fast mitt i kroppen. Kroppsskott. Jag vet inte vad det kallas riktigt, men om det blir liksom, du vet, så här, jag kan inte röra mig riktigt, men så länge jag sitter still så här så är det lugnt. Fy fasen. Men nog om det. Vet ni vad? Jag tänker som så här, innan vi kastar oss över kupongen så är det ju som så, men just att du tyckte ju framförallt att det var ett otroligt fint avsnitt förra gången, så du ville ju fira det med en tävling på Patreon. Visst var det så? Ja, så var det ju. En tävling där man vann en kupong eller en andel i ett av dina spel. Man fick vara med, hänga med på ett hörn. Det var ju fantastiskt fint. Och vill du vara med om den typen av tävlingar eller bara höra någon extra liten match eller vad det nu än är? Det ramlar ju in lite roligheter där, lite nu och då. Då är det patreon.com/stryket. Vill du bara stötta podden lite så är det också patreon.com/stryket. Från 25 kronor och uppåt, dyrare än så är det inte. Och vi rekommenderar givetvis 100% av alla som lyssnar att gå in där. Nog med reklam. Har ni sett den här fantastiska fotbollens historia? Eller? Den har ju legat ett bra tag på SVT Play. Jag har ju inte det. Inte en sekund. Inte en sekund. Tyvärr. Makalöst välgjord dokumentärserie som inte Striker heller har sett, och misstänker ju med att han inte säger det. Nej, exakt. Jag hoppades att det bara skulle glida iväg. Att du bara kan backa ut i rummet. Jag tror inte att jag... Möjligtvis har jag sett lite grann, men det är inte så att jag har... Det har inte satt sig, så att säga. Då hade jag ju reagerat starkare. Ja, det förstår jag verkligen. Men jag behöver inte berätta mer om vad det är egentligen. Men det pratas ju om det olympiska, vad heter det, fotbolls... svenska laget 1912. Har ni koll på hur de laddade upp innan kvällen innan match? Var nog ingen traditionell kolhydratuppladdning då, va? Potatis kanske. 1912. Nej, man drog, alltså enligt den här dokumentären så drog alltså laget i sig 2300 pilsner på spelarhotellet. Det tycker jag stack ut. Det var roligare med turneringar förr. Ja, det var ju mycket skojigare med fotboll förr i tiden. Det måste finnas en blixtsyna här borta. Ja, jag ifrågasätter den, men jag tycker att den ändå är rolig. Vad sa du, 2300? Ja. Ja, men då hade de väl en vecka på sig eller någonting. Det kan ju inte ha varit mellan 19 och 21 kvällen innan. Det är med 100 vet du, burkar per gubbe. Ja, men det är ju... Det låter ju rimligt. Men sen klarar är det också... De inte ens sin glansdagen. Nej, det verkligen inte. Men saker och ting gick ju så jäkla långsamt också på den tiden. Så det kan ju också varit så att de träffades ju 3 månader innan. Det vet man ju inte heller.
Och då är det ju inte orimligt. Sen var det ju svartvitt också. Ja, ja, det var det garanterat. Mm. Nej, men den lilla anekdoten också tar jag med mig. Och en annan sak som jag har tänkt väldigt, väldigt mycket på, det är i Gunnar Nordahl-avsnittet så är det en liten passage där han har skrivit på för Milan då, som första svenska fotbollsproffset, med allt vad det innebar, med att man inte fick spela mer, man blev helt utstängd från den svenska bollen helt enkelt på den tiden. Men han tog då klivet och skrev på för Milan i slutet på 40-talet någon gång. Och han ska åka över, allting är klart, han åker över, jag tror att de skulle träffas i Schweiz om jag inte minns fel, åker dit. När han kommer dit av någon anledning så blir de lite osäkra, för de tycker han är ju mörkhårig och lite mustig så här. Och de hade väl förväntat sig en svensk viking med, liksom, på det sättet, så de blir lite osäkra på om det verkligen är Nordahl de har skickat uppifrån norr eller om det är någon annan de försöker lura på, italienarna då. Och då kommer de i alla fall fram till att men fan, vi får skicka iväg en snubbe här och gå och hämta en boll, så får han trixa lite och så får vi se. Så de skickar några jävla gubbar där och hämtar en boll, och sen får han ställa sig i något mål och så får Gunnar dra av några rökare där. Och så tycker man det ser jävligt bra ut och alla är nöjda och det är nog fan Gunnar vi har fått, tänker italienarna, och så tar man med sig honom till Milano. Otroligt. Ja, det där ser man inte heller så ofta nu. Nej, nu är det scoutat i minsta detalj, varenda rörelse, om det är vertikala eller horisontella pass, de slår det oftast och sådär. Men ja, fräckt. Ja, det var nog fan lite roligare förr i tiden. Man hade velat kika liksom live och vara med och titta på en sådan grej. Så är det. Gunnar Nordahl är för övrigt född i Hörnefors, utanför Umeå. Jag vet inte om ni hade koll på det. Men. Jaha. Ja, där ser man. Det är lite kul. Han kallades för The Fireman, läser jag här. Ja, just det. Han jobbade ju som brandman, på något just sätt. Mm. Så upp sin knappa brandmannalön för 110 000 spänn och drog, tydligen. Om ni undrade över det. Vet ni vad? Ska vi bara dundra vidare eller? Det tycker jag. Eller har ni något vi ska lägga till innan vi går in på kupongen? Nej, vi tar väl allt tugget där om förra veckan. Måste väl kommenteras ganska mycket, men det gör vi där under den rubriken. Det tycker jag vi gör. Nu vandrar vi vidare. Kupongen. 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 Kupongen! Yes, ja, förra veckan var... Ja, det finns så mycket att säga. Du kan väl ta fram systemet som Fredrik byggde där, Peter. Så har vi tittarna i alla fall någonting att kika på också när vi snackar lite om det. Jajamensan, vi har det liggandes på skärmen här nu. Ja, vi satt ju där då förra veckan och var lite oroliga för att det, trots att... att inte City var med, så var det ändå ganska mycket favoriter och så. Vi ojade oss och försökte hitta motiveringar till att få till skrällar och sådär. Men jäklar var det skrällde alltså. Mm. Det var fascinerande. Det plingade ju på och var liksom mycket skrällar direkt första halvlek och sådär. Och sen i andra då, när man får Forest-plinget också, att om Nottingham då tar ledningen borta mot Liverpool, då var det ju... total galet. Det var väl total odds på över 50 miljoner och sådär ett tag. Så. Och de enda favoriterna som vann, det var ju de här fulingarna, Bristol City och Derby, va? Typ. Ja, förut exakt. Sen, kvällsmatcherna sen. Ja, precis. Kvällsmatcherna ramlade in också. Där favorna. Mm. Nej, men det var ett utfall som verkligen satte alla på plats som gnäller över att det är för lätta kuponger och att det blir jackpot hela tiden och sådär, men nu blev det visserligen jackpot en gång till, men det var ju för att ingen i hela landet fixade den här. Nej, det är lite mäktigt. Det är ju mäktigare än att alla fixar den. Ja, och då blir det också en större jackpot som går vidare. Så därför har vi ju 20 miljoner den här veckan. Så det är ju en ovanligt stor jackpot. Det är ju typ nästan bara Boxing Day och sådär som kommer upp i de jackpotsummorna. Mm. Så det är rätt så mycket pepp. Ja, men verkligen. 26 miljoner brukar det vara på Boxing Day, va? Ja, precis, den 26:e. Det är så enkelt. Så det är inte så långt ifrån. Verkligen nu då.
Men vad ska man säga? Fredrik fick väl 8 rätt där på det bygget. Det är väl inte så mycket att säga att det inte blir mer än så. Det enda man måste passa på att klaga nu när han inte är här. Och det är att han spikar Sunderland. Det kan jag inte för allt i världen förstå hur han hittar den spiken. Nej. Vad tror ni om det? Ja, men kan det ha varit... visst blev det ändå lite drag på Sunderland sent. Oddsmässigt tänkte jag. Ja, det gjorde det kanske lite jag grann. Jag tror att de gick ner lite grann där och så gissade jag att han kanske hade bara lite grundfeeling för Sunderland och så växte det på då för att de droppade. Jag vet. För annars, den rörde ju sig konstigt nog inte neråt någonting på sträcken, fast att den var så pass översträckad som 66%, och då brukar de ju droppa av sista timmen när det liksom fördelas lite mer normalt där och att skarpa system tar andra spikar och så, men den droppar inte, så det fanns liksom inga bra argument för att ta den spiken, så bakläxa på Fredrik där tycker jag. Ja, det kan han gott ha. Fint också att han inte kan vara här och försvara sig. Ja, nej, men det är ju det som är så skönt. Det är lite extra. Jag försökte i alla fall, och Fredriks vägnar. Ja, det gjorde du. Förklara varför i alla fall. Jag sitter och funderar lite på, han pratade om någon åsna någonstans, har för mig i vår Discord-chatt. Kan det ha varit den? Ja, det väl ha varit då. Mm. Det är väl den eller Palace då möjligtvis, men Sunderland var ju fulare så att säga, så att, troligtvis Sunderland då. Ja. Ja, det är som det är. Ja. Även sådana fläckar. Ja, men galet på något sätt, rätt så kul runda det som blev förra veckan, men hoppet fanns ju ändå där liksom, när man sitter där i 70-50 minuter och där är massa skrällar liksom inne och att man har kanske sina spikar som är ett eller möjligen två mål ifrån. Det finns ju ändå ett hopp att kan man få den där rushen sista 10 minuterna så kan det bli riktigt bra. Och det plingar ju mycket mot slutet också. Det var ju galna grejer när Sheffield Wednesday tog ledningen och tappar på övertid båda målen där. Och West Ham kvitterar väl jättelångt in på övertiden också. Och ja, det var väl en del grejer som ändrade förutsättningarna. Mm. Verkligen. Ja, nej, men vi går vidare och tittar på veckans kupong då. Och det var ju som du sa, Peter, jackpot för 10 000 gången. Är man lite mer rimlig i sitt språk så är det 50 gången på raken som vi har jackpot faktiskt. Och 20 mille då. Och lite sådär när man kollar texturen den här veckan också så blir man lite sådär rädd att det är lite favoritbetonat och så också. Men vi vet ju vad som hände förra veckan, så att det ska vi inte hänga upp oss på, utan det ska nog kunna skrälla här med. Men det är typ sådär 2 500 i totalodds på enklaste vägen. Så smålätt sådär på förhand. Men Staffan hade inte så mycket att leka med den här veckan. Han tar med alla Premier League-matcherna. Liverpool hemma, de lyckades ju schabbla förra veckan, så de kanske kan göra det igen. Nu är det ju Bournemouth de har hemma. Och i Championship så fanns det inte så mycket att spela på heller. Han fick ta med alla matcher utom en, och där tog han bort den största favoriten Burnley då. Så att han gjorde det jobbet han skulle, och så får vi gilla läget. Mm. Ja, så är det verkligen. Kommentarer, striker, till kupongen. Nej, men det är ju snarlikt förra, just också i och med att vi har Liverpool som den ganska tydligt största favoriten också. Mm. Men det blir ju, det är klart det blir lite extra spännande i och med att de då brände förra helgen. Ja, så, ja. Vi kommer väl till deras match där. Och exakt. Vi kör samma, vi tycker ändå, fast att det inte gick så bra så tyckte vi ändå att det blev gött surr. Så vi kör samma upplägg med varannan match. Det var ett vinnande koncept. Ja, på något sätt. Vi kände oss som vinnare innan matcherna började. Det är väldigt viktigt. Ja. Precis, vi tror ju, jag och Jadden, att vårt snack inte då påverkade hur matcherna spelades senare. ni tror inte det i alla fall. Nej, exakt. Annars är det ju, jag vet inte hur stark liksom power vi har, men nej, vi borde inte påverka allt för mycket. Jag får tala om det, jag läste en så jäkla rolig grej ändå i lördagskväll där. Så var det någon som på något forum skrev så här att det måste vara riggat det här med stryktipset. Antingen så vinner alla favoriterna eller så inga. Och så kom det en kommentar under där bara, ja, det måste vara riggat stryktipset. Och de tror verkligen det att här i Sverige sitter vi och spelar stryktipset och det påverkar hur utfallet i de engelska matcherna går. Mm. Det är en rimlig tanke. Ja.
Ja, det är lite gulligt ändå. Det ja, det får man säga. Sluta aldrig där ute. Även fast det är idiotiskt. Sluta aldrig. Sådana där kommentarer. Alltså, man älskar det ändå på något sätt. Det är ja. Ja, nej, men vi kör ju så. Vi lägger upp det så. Jag börjar med udda. Udda matcherna har jag, så match nummer ett ska jag ha. Och det är ju, innan vi ska gå igång kanske vi bara ska nämna det, att det är ju en omsättning som väl bör nå 30 den här gången. Det var väl var det runt 28 förra helgen? Ja, nej, men det kommer det väl göra. Tror vi inte att vi kan komma upp 33-34 kanske? Eller? Jo, den borde ju slå 30-strecket med hyggligt råge tycker vi. Och vi har en omsättning just nu som inte har nått 1,7. Det ska ju ändå sägas liksom, så att vi har det i beräkningen när vi tuggar. Det är bra. Ja, Palace United är ju match nummer ett då. Det är ju den här sista matchen som avrundar kupongen. Det är ingen sån här 21-match denna runda, utan det är alla matcher klockan 16, utom den här då 18.30. Och i nuläget så är den streckad då ganska precis som oddsen säger. Det är knapp Manchester United-favorit. Och båda lagen har ju spelat ligacup i veckan. Palace fick bara, kan man säga så, 2-1 mot Queen's Park Rangers. Jag hade tagit ett spel där på alltså odds-spel och hade en alltså slagit CLV med 100 punkter på minus 1 Asian och ändå blev det bara push på den. Det är lite surt. CLV för Peters del och det är closing line value. Alltså, men jag visste det faktiskt. Nu har du blivit för vassen. Nej, men ska jag berätta hur? men jag har ju lyssnat i kapp mig på Johan Elevans fina betting stories. Så därför har jag ju koll på alla förkortningar och allt annat som ni säger. Numera. Nej, men fantastisk podd av Elevant. Ska sägas, vi har ju varit inne på det förr, men jag tycker det kan nämnas igen. Han gör det makalöst bra. Så har ni inte lyssnat på Betting Stories så finns den ju på alla ställen där man hittar poddar. Ja, så är det. Nu så kan vi gå vidare. Exakt, så 2-1 för Crystal Palace och MU slog ju till med hela 7-0 mot Barnsley. Ten Hag valde att slänga ut en riktigt stark elva där, får man ju säga, så det blev korsdrag på United. Oj vad de droppade, det gjorde för övrigt Crystal Palace också ska sägas, men ja, i alla fall. Palace vann båda mötena förra säsongen, noterade jag, 4-0 här hemma då, och känslan är väl att de absolut kan vinna igen. Jag har inte så mycket att säga om sträcken och oddsen, som sagt var, det, jag har ingen direkt idé. Jag tycker att det luktar mål, så vill man gå lite kortare så kanske man skulle kunna testa en 1-2, alltså en hårdrocksnäve här. Det är väl typ där jag har landat någonstans. Ja, jag vill också absolut ha med ettan i alla fall. Det tycker jag känns viktigt här. Och jag tror väl ändå att United kan bli lite överspelade. De har ju ändå, då som du säger, 7-0 i kuppen och sen var det väl 3-0 då mot Southampton i helgen, så 10-0 i ryggen och lite sådär, ändå den här tendensen att de ofta blir överspelade fast de inte är det här storlaget längre. Och Crystal Palace, jag vet inte, det känns ändå som att de är ju vettiga men inte riktigt fått till det än i år. Det kommer väl lossna så småningom. Jag kan ändå tycka att man ser någon liten glow up på United, eller? Känns det inte lite så? Jo, kanske. Ja, jo. Det är med Rashford och gubbarna en sån. Det finns ju en enorm kapacitet. Nu har man fått göra några baljer och så också. Så att det skulle ju kunna lossna med självförtroende där. Ja, nej, men lite så kanske. Men man vet ju aldrig riktigt där. Vad hade du mer på hjärtat, Striker? Nej, men jag köper det Jadden säger. Blir det mer drag på United där, så säg att den landar mot 45% i sträck då. Det är 40 i nuläget. Och 45% kan man väl absolut se att de landar på. Ja, men då kanske det är ett kryss som är valet om man vill gå lite kortare. Så det kan du köpa. Frågan är vad vi väljer då. Ja, sista matchen och sådär också. Ja. Det kanske ändå är en näve vi ska spela ut och så kunna... Kanske. Sitta och hedge ut sig med miljonerna på gång och så kan man spela krysset innan. Kan väl vara en bra väg att starta den här slalombacken på? Ja, exakt. Skulle man hamna i det läget att man vill hedgea, då är det ju... Ja, det är klart att det är mer tacksamt då med ett kryssodds närmare 4 gånger än 1 eller 2 då, som ger under 3 gånger. Så att, absolut.
Ja, men låt oss börja med det. Ja, det blir vi bra. Kastar in en näve där. Det blir bra. Ja, då går vi vidare. Aston Villa mot Wolves, match nummer 2. Och en stark vecka från Villa då. Vändningen där i lördags mot stackars Everton som tappade 2-0 igen, och det blev 3-2 till Villa där, och drömmålet till 3-2, har ni sett det? Han dunkar in den. Vad är den heter? Duran. Otroligt. Ja, riktigt. Ja, det är bra tryck i den vänster. Verkligen. Alltså. Och sen då CL-match borta mot Young Boys i veckan. Det var väl behärskat. 3-0 tror jag det blev till slut. Mm, precis. Och sen är ju då den här frågan hur laget kommer hantera det här med dubbla matchandet. Det är ju inget, vi snackade om det senast, att det är väl första gången de är i CL, Aston Villa då, så det kan säkert ställa till det lite grann. Och här då hemma mot Wolves, så visst, man ska vara klar hemmafavorit, men redan nu ser vi att den har stuckit iväg väldigt mycket i sträck då. Så jag tror väl nästan att man blir tvingad att gardera här. Även om jag har ganska mycket villa-feeling, så vill jag inte underskatta Wolves. Utan de tar en och annan pinne här och där. Så nej, det känns som man är tvingad att rulla ut hela mattan, tycker jag. Mm. Ja, nej, men det här påminner ju också om förra helgen, liksom Aston Villa Everton-matchen där. Den här känns ju liksom snarlik på många sätt. Det finns många likheter med förra kupongen, som sagt var. Då pratade vi en del om Konsa, eller jag gjorde ju det, att man skulle följa upp hur det var med han och hans skada. Han spelade ju både förra helgen och i Champions League, det ska väl nämnas. Så att det är sagt. Annars, Wolves spelade ju igår i ligacupen borta och föll mot Brighton, va? Roterade ju en hel del. Roterade mycket, ja. Ja, såklart. Och jag kollade upp senaste 10 faktiskt mellan de här lagen. 2-2-6. Alltså Wolves 6 segrar på 10 senaste mötena. Lite brasklapp på att något av mötena kan ha varit något sånt här skitmöte då. Alltså någon cup eller någonting. Men i alla fall, det var en lite boogie team där. Så att ja, men jag tycker inte det är så mycket ord om, utan som sagt, den riktigt fräcke och som vill skapa höjd på sitt system på ett enkelt sätt kan ta krysstvå här faktiskt, för jag tror den kommer bli översträckad rejält. Vi kommer väl se 70% på denna ettan, minst i alla fall. Eller den kommer upp högre och kanske droppar av till 70 på lördag, men högt kommer den stänga i alla fall. Ja, nej, men den stänger väl typ som det ligger på nu. 69, 18, 13. Det är typ här vi kommer att landa, tror jag också. Ja. Låter väl rimligt. Men då dunkar vi dit en helgardering i match nummer 2. Och så tar vi väl oss vidare till match nummer 3. Jajamän, mycket snack om ligacupen såklart, eftersom många av lagen har spelat det i veckan. Och Fulham fick ju sig en näsbränna där, mötte ju, som vi pratar om mycket då, Preston borta. Och föll efter straffar, det blev 1-1 efter ordinarie tid, och det blir direkt straffar då i ligacupen, ingen förlängning. De var ju 1-65 favve i den matchen. Men borde väl ha vunnit med normal utdelning under ordinarie tid. Och det kan man väl säga även om förra helgen, då man mötte West Ham i ligan. Hade ju 1-0 där och tappade in 1-1 i 95:e. Var ju också en match som man borde ha segrat. Newcastle då, i alla fall för mig, så har de tuffat på lite i skymundan ändå. Det kan ju bero på att jag har haft lite annat fokus. Men jag tycker att det liksom, de har smygit lite grann och står ju faktiskt med 10 poäng efter 4 omgångar. Och ja, jag vet inte, går ändå rätt bra efter en småtrög start spelmässigt kanske. Så att... ja, rätt favorit tycker jag med Newcastle här borta. Men det är väl även här risk att det blir lite översträckat. Det är ju redan nu då, och det är väl mycket mer att det blir det även senare också. Så att, Fulham gjorde väl en väldigt stark match senast mot West Ham. Verkligen. Och dominerade väl, och det borde väl... Satt tvåan också och dödat den där matchen och inte släppt in det där tråkiga kvitteringsmålet i slutet då. Så de är rätt fina Fulham, och på som sagt, liknelsen mot förra veckan, det är nästan, nu är väl Newcastle ett lite högre rankat lag än West Ham då. Vi såg ju Fulham som favorit i podden förra veckan, nu är de ju underdog och Newcastle liten
Babbe istället här. Men, men ja, jag vet inte om jag är jättesugen på att betala för tvåan om den ska bli översträckad. Nej, det är definitivt att man helgarderar och reducerar till vänster. Mm. Eller som du säger att man skippar tvåan helt. Mm. Ja, och sen också det här att de har flowet då, Newcastle spelar kanske inte på topp men ändå får med sig poäng, det är också en styrka så, ja. Verkligen, ja. Hur, har vi någon info om Isak eller? Hur gick det med ögat? Han väntas han var borta? Nej, det vet jag inte. Men det borde vi ju snabbt det ta reda på. Det konstigt, han står som skadad fortfarande ser jag, men jag har inte hört något. Nu är det ju då, vad är det när vi spelar in? Det är torsdag morgon. Är det. Mm. Det såg så jävla konstigt ut utan skadan tycker jag. Eller så? Jo. Har ni sett den eller? Nej, jag har inte sett det. Fattar inte riktigt, fick han bollen i ögat? Eller vad var det han fick? Det är svårt att få in den i ögat. Ja, det är jättesvårt. Det är som att killa sig i örat med armbågen. Ja. Ja, nej men det är sant. Det snurras ju mycket om att han då är borta, ja. Nu... det verkar vara högst oklart. Och då är han nog fan borta, tror jag. Om det är högst oklart. Ja. Extra argument för att gå på ett kryss då ju. Ja, men verkligen. Och det är definitivt en sån här grej som, ja, i och med att vi spelar in här och nu på torsdag, alltså för er som lyssnar och kommer närmare spelstopp, så har ni ju alla möjligheter i världen att klargöra vad som gäller. Mm. Såklart. Men... ja, ska vi köra ett just då? Ja, men det får vi göra. Vi får ha någon lite tuffare precis, direkt. Precis, vi släpper Newcastle helt enkelt. Mm. Mm. Och sen då så är det ju mars 4 och det är Liverpool hemma denna veckan då mot Bournemouth där. Och ja, jag i alla fall, jag fick med på spåret. Vi hade ju lite skrällfeeling där i lördag så vi tog väl med krysset i alla fall på vårt bygge här då. Ja, Nottingham vann alltså och det var väl inte helt orättvist utan Liverpool gjorde ju ingen särskilt bra match där utan de skapade inte jättemycket heller. Men så studsade de ju tillbaka superfint i tisdags då när de var nere i Milano och spörde Milan. Riktigt bra insats där. Starkt att vända också efter ett snabbt baklängsmål. Ja, men verkligen, verkligen. Mittbackarna går upp och nickar in varsin fast där. Ja. Fan, vad starka de är i luften. Ja, otroliga. Alltså. Verkligen. De såg ut som småpojkar, Milans backlinje, när de skulle försvara sig där. Så. Mm. Ja, nej, men det var väl starkt och viktigt för Milan att studsa tillbaka. Och nu då, och Bournemouth, om vi ska nämna deras match, så satt jag och kollade på den i lördagskväll där. Det var ju mot Chelsea, sista matchen ut klockan 9 där. Och... ja, det måste vara frustrerande för deras del att inte få med sig ens en pinne då. Gjorde en bra insats, missade straff i första halvlek. Flera jättelägen efter det i början på andra då när de går för 1-0 också. Och så tappar de in då 0-1 på, ja, vad jag vet inte, om det kan vara 5-10 minuter kvar då. Chelsea avgör det. Så, men jag tycker ändå man blev rätt så imponerad av det man såg i den matchen. De stängde ju ner Chelseas... lag väldigt tydligt där. Så jag vet inte, det är, på något sätt så vill man nästan locka fram den här skrällkänslan igen. Eller ska vi spika nu när den här jättestora jackpotten också? Ja, men alltså så länge jag vet inte varför han sticker iväg då, för det är klart att han kommer väl sticka iväg. Mm. Ja, det eller nog, så det är vi uppe på 80-85 någonting, ja. Eller 80? Ja, det blir väl det. Jag kommer inte ihåg, vad hade vi nu senast mot Nottingham? Oj, det var jag... 89% den stängde på då. Ja, det blev 89, ja. Ja, jäkla. Och nu klart, nu är väl kanske lite mer varningsklockor och sådär. Men det lär väl bli 85 då. Mm. Ja, det får man ju tro. För oddsmässigt är det ju ingen jätteskillnad. Det är lite högre odds nu då på Liverpool på raken. Mm. Ja. Nej, men då måste man nästan gardera, så är det inte så. Ja. Jo, om den drar sig däråt så måste man väl det. Men vad ska vi nöja oss med, ett eller två då? Det är ju det som är frågan. Man känner sig liksom att ett kryss är ett lås, men det hemma mot Nottingham, men det var det ju inte. Är det inte så att det där är en perfekt match att ha med i något reduceringskrav då? Jo, på något sätt att vi helgarderar den och så försöker vi hitta fram på slutet här sen någon reducering som gör att vi sparar på raderna till höger i alla fall. Ja.
Nej, men det är sant det du säger. Perfekt reduceringsmatch. Mm. Så känns det verkligen alltså. Likväl som Liverpool kan studsa tillbaka från förra torsken och vinna en snabb match med 5-0 och man reagerar knappt, så kan det ju faktiskt... Bournemouth har ju faktiskt visat sig betydligt bättre än vad vissa trodde. Inför säsongen så var det ju en del negativitet kring dem. De har ju faktiskt inlett klart bättre än de prognoserna i alla fall. Ja, men gör så. Vi sätter en hel gardering och så drar vi vidare till den udda matchen då, nummer 5. Vem av er är det som har den? Ja, den ska vi snacka med patronen om faktiskt. Precis. Tänkte vi. Tur du är på tåna Söderberg. Eller hur? Alltid. Match nummer 5 alltså hos våra patroner. Och hur blir man patron? Precis som jag sa i början. Patreon.com/stryket. Det är där ni hittar det förutom grejerna vi pratar om. Så har vi ju ett fantastiskt Discord-forum med människor som delar med sig av all sin kunskap. Gott om statistik och andra härligheter. Så in på patreon.com/stryket så ses vi där. Då ska vi se, då är det dags att vandra vidare. Match nummer 5 avklarad. Match nummer 6, är det Söderberg vi ska snacka med då? Det är det. Gott. Du har koll på läget. Jajamän, alltså, jag har lärt mig nu efter halva kupongen. Vet du. Southampton mot Ipswich. Nykomlingsmöte då. Så det är ju lite kul. Och direkt kan man ju kolla tillbaka till förra säsongen när de möttes i Championship, och där vann Ipswich faktiskt båda mötena. Det kan vi ta med oss i bakfickan. Och här då i Premier League så är ju båda än så länge segerlösa, så frågan är nu om vi får första segern för någon av nykomlingarna här då. Och det tror jag väl att vi kommer få. Jag är lite inne på en sån lösning sen. Men vad ska man säga mer om lagen här då? Att Southampton med Russell Martin, jag vet inte, de verkar lida lite av typ samma sjukdom som Burnley gjorde i fjol. När de kom upp med Kompany som tränare, och att man försöker spela lite för naiv fotboll för att på den här nivån i Premier League. Det funkar inte riktigt. De blir straffade, känns det som. Och då är väl McKenna där i Ipswich, han är väl lite mer, rättar in sig i ledet och spelar lite mer den fotboll som krävs sett till motståndet då. De grisar ju till sig 0-0 borta mot Brighton, starkt där senast, och ja, det är ju frågan vilken matchplan han sätter upp nu här i den här matchen. Jag tror väl att det luktar mål här ändå. Vad säger vi, Striker? Ja, det tror jag med. Det kan nog bli en sån match där Ipswich tror mer på det. Eller det, så blir det ju garanterat. Möta Southampton borta kontra Brighton borta. Det är klart att man har en annan grundinställning. Så är det ju. Tänker det också. Precis. Southampton, framgång här i ligacupen som vi nämnde här nyss då. Gick ju vidare där borta mot Everton efter straffar. Men alltså, synar man de här insatserna så här långt, det är inte jättekul alltså. Nej, rejält utspelade vissa matcher. Det var väl mot Nottingham där, någon hemmamatch, ja, 0-3 då mot United där senast då. Exakt, och den mot Nottingham där, det var ju en sån här match där i alla fall jag och många andra trodde att men det här borde vara en lämplig uppgift för Southampton hemma ju, men det var ju liksom, nej, det var inte ens nära ju. Och Ipswich gillar man ju. Och Clark fick ju göra ett inhopp senast då. Jag tror vi pratade lite om Clark och Kajust i förra avsnittet. Kajust satt på bänken faktiskt hela matchen senast. Jag vet inte, han kanske tar lite tid att komma in där såklart. Men de har ett ganska bra gäng nu i Ipswich ju, så att... Vad är slutklämmen här för din del, Jadden? Jag är väl lite inne på en hårdrocksnäve trots allt då, för jag vet inte, jag tror väl inte att det blir något särskilt värde någonstans, utan det kommer nog sträckas hyfsat korrekt, och kryssoddset är väl ganska högt, va? Vad jag för mig? Ja, 3,65 för tillfället. Ja. Så nej, vill vi spara in ett tecken så tycker jag att det är hårdrocksnäven trots allt.
Nej, och det låter väl... Tänka med helgardering också. Du kan tänka dig det, ja. Nej, men jag tycker ändå att vi kan försöka hålla oss till en hårdrocksnäve här kanske. Om det är något kryss man kanske ska utelämna så kanske, ja. Ja, men exakt med tanke på att vi har helgarderat Liverpool ju, och spikmässigt har vi ju inte någon spik ännu. Det är väl kanske vi enas om en nu snart här då, men ja, det kan nog kanske vara läge att göra lite järva sådana här. Ja, nej, men jag tycker nog att det är det. Och då är det väl smart att ha lite koll på sträcken kring krysset och se vad som händer där givetvis. Och jämföra det eventuellt med andra matcher och se vart man hittar det finaste värdet. Exakt. Helt enkelt. Men vi lämnar den som en hårdrocksnäve här just nu i alla fall. Och går till Tottenham Brentford skulle du säga. Exakt. Ja. Tänkte jag ska spara in din röst. Ja, nej, det är helt fantastiskt. Alltså, du är kvick. Vilken service. Ja, det är vilken service, ja. Jag är så ivrig att komma till den här matchen. Ja, det är du, va? Ja, det är jag också lite ivrig faktiskt. Jag har väntat nu i 6 matcher. Så äntligen. Exakt. King Power Stadium. Ja, två raka torskar för Spurs ju. Och det höll ju på att skita sig även i ligacupen här mot Coventry. Låg under länge, 1-0 där, men vände sent. Roterade ju en hel del, ska ju sägas. Bergvall startade för övrigt. Jag vet inte, såg någon matchen eller? Ja då. Nej, gjorde inte det. Ja, okej. Okay. Petra Sett. Ja. Petra Sett med en suck. Aha. Nej, det var ingen höjdare, ska jag sägas. Alltså, tycker jag inte. Kul att Bergvall startade givetvis, om det var där du ville prata. Ja, men bland annat. Ja, nej, men kul och lite nervös Bergvall, tyckte jag nog. Samtidigt som han har ju en tendens att vara väldigt, väldigt lugn när han väl har bollen. Eller sådär, som vi har sett så himla mycket. Och det är ju en egenskap som är helt makalös. Eller om man ska säga så här. Sen jobbar han sig ju till några fina lägen där framförallt Brennan Johnson gör urusla aktioner. Eller så där liksom, en passning som ska sitta på fötterna på Bergvall sitter strax bakom i offensiv straffområde och såna här saker. Det är ju otroligt frustrerande att se. Men men kul som sagt, med den ljusa yviga frisyren. Vad tänkte du på? Nej, jag tänkte inte på något speciellt. Jag noterat att han fick starta där då, i rotationselvan. Nu blir det ju en annan elva såklart, och den bästa elvan enligt tränaren. Men det är lite oroande här mot Arsenal tycker jag ändå. Det blev ju sånt våldsamt drag på Spurs med tanke på Arsenals avbräck på mitten med Ødegaard och Rice borta bland annat. Droppade väl till nästan jämna odds innan matchen började, och då var det ju väldigt, väldigt klar favorit early då på Arsenal, men nej, förlorar ju där och lite oroande, men jag har väl ändå en känsla av att segel kommer nu istället, att Tottenham kommer att studsa tillbaka och ta en seger här efter de här sämre resultaten, och det är ganska bra läge tror jag ändå att möta Brentford ju, som har tappat Tony nyligen och som har fått vissa skadad. Och dessutom den här brassen som man plockade från var det Club Brugge? Ja, från belgiska ligan i alla fall, skyttekung där, Igor Thiago, går ju också skadad. Så det här är ju, det är verkligen bara Mbeumo som känns som en giftig offensiv gubbe i deras bygge just nu. Visst, det räcker ju om de bygger upp det med någon 4-5-1 eller liknande och har Mbeumo längst fram. Det är klart att det kan räcka, men har inte Mbeumo sin bästa dag, då är det ju väldigt tunt. Det finns ju inte så många fler där bakom. Och Spurs borta. Det är klart att det är en svår match. Alltså. Så jag är lite inne på att man kanske att Tottenham går och vinner den här matchen ändå relativt komfortabelt. Ja, det kanske är så faktiskt. Jo, sen Brentford har väl ändå en förmåga och även spela jämnt mot de bra lagen. Det blir ju bara 1-2 mot City senast. Visserligen med nytta att ta ledningen efter 20 sekunder bidrog väl till lite hype där innan Haaland ställde allt till rätta. Men... ja, jag vet inte. Jag noterar faktiskt att det brukar bli målglatt i de här mötena. Det är väl över 3,5 mål i de senaste 4. Och det vi har över 1,44 hos Svenska Spel. Men det är mycket som talar för att det blir en etta då. Om vi ser 3-4 mål här så, och Strikers argument för att offensiv avbräck i Brentford så att...
Nej, jag kan tänka mig. Vi har inte, som sagt, inte tagit någon spik ännu. Så... Nej, kanske är läge att spika Spurs. Helt enkelt. Jag tycker de är, alltså, det har ju sett svajigt ut. Det tycker jag. Eller så här långt ifrån det här. Tidigare har det ju varit liksom ett försvarsspel som varit frågetecken kring, men resten har suttit. Och det, då funkar det ju. Men nu tycker jag det har sett svajigt ut även framåt. Och sen, alltså, Brandon Johnson, litet nytt, jag vet inte om han har tagit över Richarlisons aura på något sätt när den auran inte får vara på plan. Det var inte positivt. Nej, verkligen inte. Jag vet inte om det har sett highlights ifrån coverage-matchen senast. Mål. Nej, han gör ju inte. Nej, det har inte hunnit. Nej. Han gör väl 1-0, va? Eller om det, jo, han gör 2-0 målet, va? Ja. Nej, eller 2-1 målet, menar 2-1. Och ingenting. Alltså inte en segergest. Sånt är ju fruktansvärt provocerande. Eller hur? När man inte ens verkar bli glad. Vi borde ha vunnit för länge sedan liksom. Ja, lite men verkligen så. Och då ska ju sägas att Covert mycket väl kunde ha gjort både 2 och 3-0 i den matchen. Eller så. Så det var ju verkligen någon form av livlina som togs. Sjukt irriterande. Det låter inte riktigt som du är helt övertygad om spiken, men vi kan väl börja med spiken, så kanske vi eventuellt kan lägga på någon gardering. Jag tycker vi gör det. Vi måste ju ha någon spik någonstans, i vilket fall som helst. Det tycker jag, hur man än spelar, med vilka pengar man än spelar, så måste man ju ändå ta en spik någonstans, tänker jag. Ja, match 8, så kanske jag kan hitta en spik till då. Vackert. Eventuellt. Ja. Är det Oxford? Nej, det är ju inte det. Men det är ju Championship nu. Bristol City mot Oxford då. Detta Bristol City var ju återigen en stor besvikelse i helgen. Striker hade ju lirat på dem på oddset. Och man satt ju där med kryss 2 när de skulle spela då borta mot Blackburn. Och oddset steg så fint på ettan. Så den var väl typ 2,25 eller något sånt där i slutet. Så det kändes ju kanon med kryss 2. Det är fina procent där på stryket. Men... Nej, det ville sig inte alls. Så det blev förlust igen, borta förlust igen då med klara siffror. Men hemma nu då och ta emot Oxford. En nykomling som har inlett jättepositivt. Tog ju faktiskt tredje raka hemmasegen senast mot Stoke. Och det var inte kul för Stoke eller för tränaren Schumacher. Han fick sparken efter det. Jag vet inte, vi har pratat en del om honom. Att vi ifrågasatte när han lämnade Plymouth mitt under säsongen för att gå till Stoke där, att det kommer bara gå liksom skita sig, och det gjorde det. Nu har han inget jobb längre, så synd om honom. Men det var ett sidospår där. Så Oxford på bortaplan tror jag ändå är en ganska beskedlig motståndare för Bristol City, och jag hoppas att folket kommer kolla tabellen här och att vi får ganska schyssta streck på ettan, och då vill jag spika i alla fall. Vad säger ni? Ja, nej, men exakt. Jag sitter och suckar fortfarande över Bristol City och deras insats senast. Men man får inte hänga upp sig för mycket på det heller, såklart. Det är liksom bara att vända blad till... Ja, Blackburn kanske är bättre än vad vi tror också. Ja, så kan det vara också, precis. Nej, men det här borde ju vara en jättelämplig uppgift, så är det ju. Jag menar, Oxfords segrar på slutet hemma då, det är ju... ska man inte hänga upp sig allt för mycket på. Och så fick de ju en skada här nu senast. Cameron Branigan blev ju skadad senast. Jag vet inte, det är väl inte helt klart att han är borta här då, men det bör ju vara en ganska viktig spelare för dem som blev skadad senast då. Så det kan man ju följa upp och se hur det är med honom. Jag gillar det här ändå. Jag är beredd att kunna ge Bristol City en chans till, definitivt. Tredje veckan på raken. Branigan står som tidigt i oktober tillbaka här hos mig. Ja, okej. Okay. Dålig koll på vad det är för datum idag, men visst är vi inte i oktober än i alla fall. 19 september. Ja, du ser. Ja, men då kan vi nog räkna ut honom, för jag läste här nu att but seemed optimistic that the injury will not be a serious one, var det jag läste här snabbt. Men ändå, förmodligen är han väl borta då, och att det inte är någon allvarlig skada. Så att, det borde vara bra för spik tankarna på Bristol City. Mm. Ska vi kryssa dit en spik, andra spiken i rad då? Ja, nu kör vi när vi har tid.
Nu är vi heta. Nu är vi heta, ja, exakt. Heta. Bra argument också. Vi tar med oss dem och så vandrar vi vidare ner mot Cardiff, va? Ja, exakt. Cardiff Leeds. Så det här är en sån tvåa på tal om spikar som säkert många skulle kunna tänka sig att spika Leeds då. Så är det ju. Speciellt de som bara sitter och tittar på tabellen. Cardiff är ju fortsatt tabelljumbo. Torsk borta mot Derby senast. Det var en ganska jämn match då. Och man är ju, som vi sa förra veckan, bättre än det här usla tabellläget. Så är det. Frågan är ju dock om man är tillräckligt bra för att rå på Leeds. För det här höjs ju ändå ribban kvalitetsmässigt ganska rejält. Leeds föll också med 0-1 senast hemma mot Burnley. Ganska onödig torsk, om man kan säga så. Vad hade de? 19-7 avslut, 70% boll, 9-3 hörnor. Jag såg ingenting av matchen, men bara, jag kan bara tänka mig att det kanske inte var jätterättvist där med. Nej, det var väl verkligen så. När man läste lite tränarintervjuer och sånt efteråt så kunde han inte förstå att de förlorade Leeds tränare där. Så att, Vi hade rött att, också på Burnley. Eller Burnley. Ja, de drog rött också. Ja, det var i slutet. Se. Ja, det räknas ju knappt. 90 plus 8, det kan man ju inte... det kan man verkligen inte bry sig om. Nej, exakt. Med 6 minuters tillägg. Ja, precis. Lilla lavetter på mera. Ja, men sträckmässigt här och nu är det ju jätteintressant och fin såklart. 52% och drygt 1,60 odds. Det hade man ju bara kastat sig över om det hade varit slutsiffran. Ja. Så är det ju inte. Den... kommer ju springa på ganska rejält sträckmässigt från och med nu. Men om du ställer den mot Tottenham då, det är ju ungefär samma odds, va, och sådär. Vilken två eller vilken spik är bäst? Ja, men jag har ju ändå fått för mig, jag verkar ju mer liksom vara mer vurm Tottenham än vad ni är. Jag hade nog ändå valt Tottenham. Ja, men då nöjer vi oss med att få med krysset här. Det känns nästan så, det skapas inte mycket framåt från Cardiff, men om de lyckas grisa till sig någonting här, kanske göra ett mål i alla fall. 11-1 i målskillnad hade vi tyckt jag såg någonstans, va? Ja, exakt, vilket ju är ganska missvisande, men, det är ju ändå som det är. Vi skulle nog kunna helgardera och involvera den här kanske tillsammans med Liverpool, tänker jag. Just det. Det kan man ju göra. In the end of the day. Vi sätter väl dit en, vi plockar med oss ettan också med de tankarna där, och är pengarna slut eller man, så kanske man ska testa att ta bort ettan då. Helt enkelt. Men snyggt, då har vi en helgardering där då. Vidare till match nummer 10. Ja, Coventry mot Swansea. Nu har vi ju snackat lite Coventry innan här när de spelade mot Tottenham nu i veckan. Då var du kanske mer imponerad av deras insats, Peter. Ja, det tycker jag faktiskt att jag är. Sen spelar man ju ett hyfsat enkelt sätt, men vilket också är en konst. Just om man nu ställs mot ett lite högre försvar som man gör när man spelar mot Spurs, så att lyckas slå in de här lite längre djupledsbollarna och springa på dem är väl det sättet man ska anta den utmaningen, tänker jag. Och det gjorde de ju väl. Ja, okej. Okay. Ja. Och nu möter man då Swansea, och det är ju två lag, Coventry och Swansea, som inlett säsongen ungefär likadant. Man ligger där i mitten av tabellen, och framförallt för Coventry då så är väl lite under förväntningarna. Det var ju många som räknar med dem som är topplag, och det kanske det blir också. Men ändå, jag trodde faktiskt inte att oddset som man ser nu skulle stå så här lågt som det gör. 1,75 förvånade mig. Jag trodde ju att snarare att det var, skulle vara kanske 1,90 eller nästan upp mot dubbla pengen här. Men det ska inte jag sitta och tycka för mycket, för det vet nog marknaden vad som är någorlunda korrekt odds där. Så kollar man på den då, ekvationen streck kontra vinstsannolikhet, så är ju ettan ganska lockande, och jag tror att han också kommer hålla sig ganska bra. Så jag är inne på en liten spiketta i Championship ytterligare här. En potentiell i alla fall. Tills ni får säga ert om Swansea och så vidare. Har vi några argument för att gardera? Nej, det är väl bara det att sträckningen kommer att ta fart då en del, såklart, på ettan. Vi kommer väl inte att se de här 48 när det är spelstopp. Men annars är jag helt med dig. Alltså. Jag tycker ändå att det lutar åt Coventry här. Det var väl 1,70
1,70 i odds. Det var ännu lite lägre förra säsongen när de möttes i Coventry här. Då blev det oavgjort i och för sig. Fyra senaste mötena har blivit oavgjort. Jag vet inte, är det därför vi ser 30% på krysset i nuläget? Kan det vara så enkelt? Det var så enkelt, ja. Nej, jag vet inte omöjligt. Jag vet inte. Nej, men jag är inne på samma linje. Jag tror Coventry har väldigt bra chans här att slå Swansea. Vi har ju här, om man klickar in sig på inbördes möten om svenska spel här, så ser vi alltså 0-0-0-4-1 de senaste fem matcherna. Mm. Sen är väl Swansea ganska utpräglat hemmalag också. Så ja. Ja, men jag är nog sugen på att vi spikar här också. Ja, nu är vi spik. Ett bra spikalternativ, så det tar vi helt enkelt. Ja. Och så får man avgöra lite själv när sträcken sitter och allt det här på lördag eftermiddag. Swansea tog 29 poäng hemma förra säsongen, 28 borta. Jag tror rent generellt, om vi nu skulle glömma bort förra säsongen lite grann, alltså rent generellt så är de ju väl hemma där i Wales, så brukar det väl vara lite ändå en liten maktfaktor just på hemmaplan. I säsongen innan det hade de 37 hemma och 29 borta, då var det i alla fall lite mer. Ändå inte så tydligt. Vi har ju den här säsongen har vi ju 2-1. Två vinster är en oavgjord. Om man nu vill dra det på det lilla sämre. Förstå om den trenden fortsätter, va? Ja, exakt. Ja, men sen, du ser vad vi har borta vid horisonten. Exakt. Ja, då har vi bara varit klara med spikarna är ju känslan. Så är verkligen känslan. Då har vi tre fina där på kort tid. Bra, Luton Sheffield Wednesday står på tur och Luton tog sin första seger senast då här i The Championship. 1-0 borta mot Millwall på ett bra sätt. Har då också 4 poäng, liksom Sheffield Wednesday som spelade 1-1 där mot Queen's Park Rangers som Jadden pratat om redan. Och på tal om de där målen. Kolla Jads Twitter också. Du gjorde väl en retweet på de där målen på stopptid. Jag har ju kollat på det nu eftersom du vurmade så mycket för det. Det är, alltså 1-1-målet är, ja, det är helt otroligt. Det är som att man ser på WrestleMania där på 90-talet någon gång. Alla ska wrestla samtidigt och så kommer bollen bara löst och rullar in. Ja, den rör ju sig fan inte bollen heller. Det är 8 sekunder är bollen på exakt samma ställe. Alla sparkar på alla och det är 20 spelare som värsta P9-matchen. Magiskt mål. Det är fotbollshistoria. Det måste alla kolla på. Det är helt otroligt. Jag håller med dig. Ja. Och det är så The Championship. Alltså, i alla andra ligor i hela världen, möjligtvis någon gärdsgårdsserie i England inkluderas där också, så hade det haft domaren där efter en sekund och blåst av. För ja, någonting. En av de här 100 sparkarna. Men han bryr sig inte. Han bara låter dem köra på och typ misshandla. Han bara väntar på snart skifflar de undan bollen till inkastställa. Så kan jag blåsa av matchen, men nej. Den skyfflar in den i mål istället. Så. Precis. Lite mer om matchen den här matchen i sig då. Det är väl det vi ska fokusera mest på. Det är klart att Luton har en vettig chans här hemma mot Sheffield Wednesday. Det tycker jag. Men jag tror att den här ettan kommer att bli ganska hårt betrodd. Mm. Lite beroende på att Luton ändå kommer då från Premier League, ramlat ner och många kanske bara förväntar sig att de ska vara det mycket bättre laget. Men det skiljer inte så mycket på de här. Alltså. Det tror jag inte. Sheffield Wednesday var ju bra mot Queen's Park Rangers i lördags. Det var ju rättvist att de gjorde 1-0 på övertid där. Så att, det var lite synd att de inte fick sin trea. Så nej, det blir nog en översträcka detta och man är jättesugen på att gardera och jobba kryss 2. Verkligen. Mm. Så vi vill väl ändå ha... Det är väl ingen, vi har väl släppt andra ettor. Ja, vi kan helgardera tycker jag. Ja, tycker jag med att vi kan. Stiligt. Ska vi byta Sheffield-lag eller? Ja, men det är ju lämpligt till United då som ska spela hemma mot Derby. Och det är en bra start på säsongen för detta Sheffield United. Fortfarande obesegrade efter 5 matcher och det ser väl ut som det ska egentligen. Jag har läst att en del säger att de har en bättre trupp nu än förra året i Premier League. Så det talar väl mycket för att de ska vara med här i toppen och ha god chans att faktiskt studsa tillbaka direkt då. Och då ska man möta då Derby här. Och detta Derby som är en nykomling kommer nerifrån då från League One. Vann hemma igen. Tror väl att de har typ 1 miljon segrar på raken hemma om man räknar in förra
Något sånt. Om vi ska krydda med höga siffror som Peter gillar. Ja. Eller när man inte vet exakt så kan man säga så. Men ja, jag vet det är många hemmasegrar på raken i alla fall. Men på bortaplan så är man ju mycket mer beskedliga. Och det som slår mig här är väl egentligen att jag tycker att oddset på ettan är förvånansvärt bra. Jag trodde väl att man skulle se 1.40-1.45 kanske, men den står ju runt 1.60. Så där tror jag att jag ska klicka mig in kanske och ta något handicap och lägga en peng på Sheffield United på oddset. Men här på stryket vet jag inte. Det lär väl bli tufft sträckat, översträcka detta. Så det är nog läge att gardera. Eller? Ja, jo, vi har ju råd att göra det. Mm. Annars är det ju som du säger, det ser ut som en ganska vettig etta. Mm. Har Sheffield, nämnde du något? De har minus 2, någon sån här förbundsbeslut va? Alltså i tabellen, visst är det så? Det stämmer, de bestraffade. Det. Ja, för jag satt och kollade på resultaten och så pluggade på lite grann. Och så tänkte jag, men hur fasen står de på 9 poäng? Det går ju inte. De ska ha 11 poäng. Och då, ja, då såg jag det. Ah, just man det. Fått någon. Det stämmer. Just det, på tal om skador som man kan följa upp här. Här hade vi också en mittfältsskada på en innermittfältare där i Derby. OZH, någon 19-åring som har varit rätt bra här i inledningen för Derbys del. Han har fått någon smäll som man kan följa upp. Skulle kunna vara ett klart avbräck för dem om han är borta. Just det. Ja, men ska vi nöja oss med ett kryss här eller? Ja, jag tror också vi kan göra så. Det låter väl rimligt på något sätt. Ser att Derby har släppt 6 mål på bortaplan på de 2 matcherna. Ja, men visst är det de också likt Oxford. Visst är det hemmasegrar där som de har. Ja, alltså, tre hemmasegrar och 2 bortaförluster står man på. Ja, exakt. Det är nog ett mönster som kan följa hyggligt den här säsongen för deras del. Det är ju känslan. Mm. Ja. Men då gör vi som så att vi ger den ett kryss. Ja. Det är match nummer 12. Och så dundrar vi väl vidare ner till kupongens avgrund. Är det det? Ja, exakt. Ja, den ligger där längst ner i alla fall. precis. Nej, men många matcher alltså som fascineras. Många som landar här runt 1.50-1.60-strecket favoriten va? Mm. Ja, inte likt. Så här, ska det inte vara i Championship med massa favoriter, men nej, så är det ju faktiskt. Exakt. Ja. Och VBA, det är för att de leder ju faktiskt tabellen så här långt. Har 3 raka segrar. Plymouth, Wayne Rooneys gäng, fick ju sin första seger senast. Den har vi också pratat en del om, men det kanske vi inte har gjort. Off-air har vi gjort det. Jo, men vi pratade väl lite om Sunderland. Ja, att Sunderland var en dålig spik, men vi har inte sagt så mycket om Plymouth. Nej, men exakt. Nej, men det var ju, jag vet inte, vi pratade väl ändå en del om det. Att det var inte helt osannolikt att Sunderland kanske skulle vara lite väl kaxiga. Och Plymouth då, som ju förra säsongen var väldigt bra, tidigt på säsongen i alla fall, hemma. Och Hardy och Whittaker där, som inte har kommit igång mål. Det lossnade ju en del då. Hardy gjorde ett mål då på straff i den där 3-2-matchen. Så att, men här är det ju tuffare såklart att åka till Hawthorns, heter den så? Hawthorns, hemmaplan. Ja, det känns bekant. Ja. Svårt att se Plymouth räcka till, men ettan blir väl så pass hårt sträckad att man ändå måste ha med någon slags gardering. Det är väl det. Jag känner också så. Sen annars, ser ju ruskigt fina ut. Alltså. Han är en bra tränare, Corberan. Han kan plocka fram det liksom på något sätt. Riktigt bra med de mannarna han har. Så, ja, de kommer nog hänga med länge i racet, VBA. Det tror jag. Ja, det är lite svårt att se Plymouth ställa till det här. Men som sagt, det kommer bli jätteöversträckat. Det kommer det göra, och då får man ju krama dem där, eller försöka fånga dem halmstråna, att det kan skrälla, och det är ju ändå ett jäkla gott självförtroende i Plymouth nu, tror jag, att de fick med sig den här segern, och det var ju liksom häftiga scener efteråt, de gjorde ju 3-2 i slutet där, så det är vilt firande och men frågan är om vi även här ska bara nöja oss med att ta med krysset eller? Vi har ju med några riktiga rensare i Bournemouth och Cardiff och sådär, så vi behöver ju inte spänna bågen överallt. Nej, precis. Nej. Vi har över 1.60 ser jag i över 2,5 mål. Ja, okej. Så det är ju ganska lågt. Ja, det är det.
Tänker du att en hårdrocksnäve är mer lockande? Nej, jag tänker väl att utgång vänster då. Och sen kanske det, alltså i vårat fall här så tycker jag väl kanske att vi kan lämna Plymouth utanför just som det är nu, för om ni sitter här på lördag eftermiddag så kan ni ju jämföra strecken här också och se lite vart ni tänker placera ett andra tecken om ni ska ha ett tecken till här. Ja, exakt. Eller så. Och vi tror ju att det blir ganska hård trafik på ettan rent generellt. Och krysset har en tendens att bli lite överstreckad i match 13 som ni alla känner till. Så det är möjligtvis att tvåan kan vara det tecknet av de här skrällarna som lyser mest när det väl drar ihop sig där klockan 16. Så kan det mycket väl bli. Men det är ändå 7 gånger pengarna på tvåan, så det finns ju ändå inte öppning att den ska bli superfin. Säg att den sträckas där runt, vad kan vi tro, 8-9%. Visst värde är det ju, men det är ju ändå inget supervärde på en så stor skräll. Nej, precis. Men alternativt att vi helgarderar då och involverar den här tillsammans med den här, de andra favoriterna på något sätt. Ja, så kan vi komma till det i reduceringen nu. Jag har kanske eventuellt ett förslag hur vi kan göra det. Låter ju väldigt, väldigt bra. Men då tycker jag att vi kastar in en helgardering även i match 13. Och sen så vi ser ju här nu då att vi har 11664 rader inkryssade. Så vi kastar väl oss i rask takt över till reducering.se och ser om vi kan få ner detta till något som känns lite vettigare om man är några stycken som ska dela på det. Då ska vi se, då har vi flyttat över här till reducering.se för att se om vi kan reducera ner detta till något som känns lite spetsigare och lite bättre. I vilken ände ska vi börja, Söderberg? Jag var ju lite inne på att jag hade någon idé här med hur vi skulle hantera de här favoriterna som vi har helgarderat. Och då är ju det match 4 Liverpool, match 9 Leeds och match 13 VBA där. Om vi markerar de tre favoriterna, Peter. Yes, då har vi en grön färg på dem. Så tror jag att för att skapa en bra balans här som kanske på gränsen lite defensivt med tanke på att vi har spikat några andra favoriter, men det är ändå den här feta jackpotten och sådär, så att vi markerar att exakt två av de här ska vinna. Minst två och max två. Då kräver då alltså två favoritsegrar och att en av dem faktiskt viker. Precis. Och det är ju en kraftfull reducering där nere med 77%. Så då är vi plötsligt nere på 2592 rader. Ja, och där, alltså det är klart man kan stanna där och då. Men vi vill väl göra en variant till. Spetsa till det lite. Att fejda på några favoriter tänkte vi. Vi kan väl markera, röd färg vet jag att många vill sätta när det handlar om att ta de här kraven. Markera Aston Villa ettan, Leicester ettan och Luton ettan då. Ettan och Luton ettan. Ja, då är de röda. Och så sätter vi max en av dem då som får vinna. Det gifter ju sig väldigt bra med det första villkoret. I och med att vi då viktade fram favoriter mycket, att vi här går emot och verkligen städar bort lite dåliga rader. För det enda vi egentligen på ramen hade vaskat annars, det var ju Fulham tvåan. Vi behöver ju gå ifrån lite favoriter här. Så att här kräver vi ju två favoritfall till då, så kräver vi ett favoritfall i det blå villkoret. Så då är det ju tre favoriter som vi plockar bort med hjälp av reduceringarna då. Det är bra. Det är fantastiskt bra. Vi har ju en liten uppförsbacke om man kollar odds- och utdelningsprognosen. Snarare än ett litet berg. Är det någonting än att försöka få ner de absolut svåraste raderna lite? Nej, men det vet jag inte. Vi har högsta totaloddset är ju 1,3 mille typ. Så det kan vi väl leva med ändå. Att vi har med lite fina lottokuponger där som skulle kunna ge riktigt, riktigt bra betalt. Det vill man ju ha. Låter helt perfekt kan jag tycka. Ja, men exakt. Vi har ju nu alltså utdelningen. Vi har ju alltså majoriteten mellan 50 och 250 000. Där ligger väl ändå 60% av våra rader. Det känns väl ändå rätt. Nice. Med ett sånt här bygge och en sån här stor jackpot. För jag har nog fått in något fel här nu då. För jag känner inte alls igen.
Då ska vi se, det visade sig här att jag hade rört till det lite. Så vi ska bara liksom visa er här nu och rätta till det som eventuellt, eller det som absolut blev fel. Jag hade satt det gröna kravet på Bournemouth istället för på Liverpool. Så om ni som tittar på detta nu då kastar ett öga på odds- och utdelningsprognosen, så byter jag ut den till där den ska vara. Så ser ni att vi har ett jättefint berg istället för den här uppförsbacken som vi hade tidigare. helt enkelt. Skönt att vi lyckades reda ut det, eller hur Söderberg? Mycket bra. Medvind och nedförsbacke gillar vi mycket mer än uppförsbacke. Ja, verkligen, verkligen. Och jag hoppas att vi inte har ställt till det för någon utav er. Så hoppas inte det var någon som stängde av och gick härifrån och tänkte att nu har jag hört det. Jag fattar vilken fin solskenshistoria om det blir 13. Ja, eller hur? Ja. Ja, då får man fan swisha mig. Vad ska vi säga? 3%? Ja, det låter bra. Ja, det låter ta 4 så kan jag och jag den dela på sista procent. Ja, det kan vi säga. 6% så tar vi 2% var. Ja. Inget till Fredrik bara, för han har inte Nej, han är ju helt oinblandad i detta. Styrelsemöte, det ger inga pengar på det sättet. helt enkelt. Men vad bra, är vi nöjda där med våra reduceringar och med vårt system? Ja, men det tycker jag verkligen. Det är fint. Ja. Nu är det bara att peppa här inför lördagen och de här 20 millarna. Så är det du, Peter, som bygger poddens system på lördag? Ja, det är väl jag som bygger det. Det är ett matematiskt system. Ett kraftfullt sådant kommer jag ställa till med. Det låter underbart. Där ska jag ha en andel i alla fall. Ja. De hittar man ju på Svenska Spel. Helt enkelt. I butiksandelar, dagens bästa spel. Exakt så. Snyggt, men då tycker jag vi bara knyter ihop påsen lite, eller? Eller vill du, vet du, domain säga något mer? Nej, jag är ruggigt tagg bara. Jag vet inte, har inte riktigt framgått att jag har knappt nämnt att man är ruggigt taggad. Det är ändå 20 miljoner, alltså det är ovanligt mycket. Det här händer inte jätteofta per, alltså omgångar per år. Nej. Så är det. Mycket, mycket bra. Och då ser vi väl till att snåta oss en liten bit av dem, tycker jag. Vi säger spela lagom och spela för pengar ni kan förlora och allt det där. Ta hand om varandra, var snälla och goa och lycka till, så hörs och ses vi igen om en vecka. Ha det gott. Ciao. Trevlig helg. Hej då.